där ute är sommarnatt nu. Är det ljus som på ljusan dag. Känn nu hur nattens mystik skänker stämning och välbehag. Kom här, möt mig min vän nu när natten är ljus och svag. Kom, låt oss dansa en vals innan morgonens tuppar gav. Du är här i Hälsingland. Nu ser du hur bergen där borta i randen är blå. Ser du skogen som vaktar så mörk att medan skyarna komma och gå. Du är här i Hälsingland. Nu ser du hur älven i dalen är ett silverband. Hör musiken som lockar och drar här i vårt älskade Hälsingland. De dansande männen såg att mannen hade bockfot, så han drog sin kniv och högg in den ovanför dörren. Och stålets makt befriade honom. Han tog sin flickas arm, men dörren slog igen och skilde hennes arm från hennes kropp. Uppe på berget hade Nuhin Onde själv satt sig i toppen på en vresig tall och spela. Alla måste dansa. Ingen slapp undan. Och när kyrkklockorna ringde till gudstjänst på söndagen, ja, då fortsatte fortfarande dansen. Men nu var det bara skallarna kvar som dansade i en ring på berghällen. I sägnens och fantasins värld kan vi fortfarande förnimma hur de dansar på de stora hällarna till Hårgalåtens trollska och vemodiga toner. Thank you.
Vacker luva. Det är Frida Myrsmeden och Johan Nordlund ifrån Väsby Folkdans Gille. De har också lite supportare här, tycker jag låter så. Jag tänker att det är de här ungdomsparen vi ska hålla lite extra koll på, för att den här sägnen, va? Vad handlar den om egentligen? Horgasägnen. Det var ju ungdomarna som drogs upp på berget där uppe. Så vi får se till så att de håller sig kvar här nere i ringen. 4 minuter vidare och domarna dömer i 3,5 minuter och sen får ni göra precis vad ni vill. Varsågod.
120 kronor. Det går att swisha. Den som vinner får hälften av de här pengarna, vi säger så. Och resten går till arrangemanget. Handbollyftet! Jajamän, handbollyftet!
Om ljudet grus skymta